Ja, det gör de. Och jag befinner mig i staden som har fostrat bland annat Jill Jonsson, Jörgen och Kenny Jönsson och bilsportmärket Koenigsegg. Om ni inte har räknat ut var befinner mig någonstans så är det ju självklart i Ängelholm. Men det är inte bara sångfåglar och hockeyproffs vi hittar här utan även några av våra vinnare. Och jag börjar med Britta tror jag. Ursäkta, jag söker Britta. Jag har ju hört att du har varit i Thailand, du har varit i Turkiet och nu är vi i Ängelholm. Jaha. Men min fråga till dig är, var är din nästa destination? Kuba kanske. Kuba tycker jag låter helt utmärkt. Jag slänger på en sån här för att få lite så här resefeeling. Visste du detta? Sen är det så här. Du är ju en vinnare i någonting som heter Vingvinsten. Så idag så springer jag omkring och delar ut resepresentkort på 15 000. Oj, tack. Som man kan dra ut och resa för. Ja, tackar. Känns det okej? Okay? Jättebra. Varför just Kuba då? Ja, jag vet inte. De har cigarrer där. Kolla då om man rullar cigarrer. Men du, allvarligt. Ni har ju pool. Ja. I det här sommarvädret. Ja. Dagens fiasko. Det är kicken bredvid en pool. Och jag har inga badbrackor med mig. Men stort grattis. Och hälsa Kuba. Ni har väl inte missat att vi delar ut hela 100 000 kronor om dagen i hela 28 dagar. Och den här veckan har vinsterna slagit ner i bland annat Örebro, Katrineholm och i Fränsta. Men nu tänkte jag ta en liten trip till Italia. Oj, tackar. Ursäkta, Micke Lindholm. Ja. Jag har hört att du drömmer om att åka till Rom. Ja visst. Du är skitbra. Häng med mig så ska jag visa en grej här. Titta vad fint. Åh! Jag har tagit med mig lite pizza kit, spaghetti, Colosseum ställer vi där. Och den här killen, Italien och lite sådär. Så, Italien. Ja visst, nu är vi där. Ja. Eller vänta. Nu ser jag att någonting inte stämmer här som ska bort. Ja, den här Serranon, den är spansk. Men Eiffeltornet är i Rom, det är ju helt klart. Ja, det är Rom. Jag har googlat upp det här innan, förstår du. Ja, ja. Men du, vad säger som att åka till Rom på riktigt? För du är ju vinnare i någonting som heter Vingvinsten. Och idag vinner man ju 15 000 kronor per lott. Vilket betyder 30 000 spänn att dra ut och resa för. Ja, det är perfekt. Kanon ju. Ja. Stort grattis. Ja, tack du. Och hälsa Rom då. Ja, det ska du ha. Ja, hej då. Tack, hej.